Komida. Det vi ska prata om idag, det är en som står på tavlan. Databaser som jobbar med klasser och objekt istället för tabeller. Jag tänkte börja med en kort historik som man ska ha i början. Ni kanske vet att på 1970-talet så uppfanns relationsdatabasen. Innan dess hade man haft lite andra typer av databaser som inte var riktigt lika bra. Jag skriver RDI. Relationsdatabaser uppfanns. Och sen under 1980-talet så blev de helt dominerande. Jag skriver dominerande. Man använde relationsdatabaser till allting för att de funkade så bra. Kanske främst för att de hade det här deklarativa frågespråket SQL. Man slapp programmera, läsa filer, göra loopar och saker, utan man bara skrev sin SQL-fråga och så räknade databashanteraren ut hur den skulle få fram svaret och så fick man fram svaret. Och det var även ganska lätt att göra ändringar i datorn. Ni vet, man kan lägga till kolumner i tabeller och man kan skapa nya tabeller och man kan skapa index och så. Men sen på 1990-talet så blev objektorienterad programmering dominerande. Den var visserligen uppfunnen tidigare, mycket tidigare. Men det var på 90-talet som alla började programmera objektorienterat. Och då hade vi ju en sorts motsättning här mellan att relationsdatabaser med tabeller användes till alla databaser. Och objektorienterad programmering med inte några tabeller utan klasser och objekt istället användes när man programmerar. Och då ledde det ju till dels kanske att man tyckte att den objektorienteringen verkar smart. Vi kanske skulle ha objektorienterade databaser också bara för att. Men också för att när man nu har ett objektorienterat program och man har gjort den här objektorienterade analysen, objektorienterad design, man har sina klasser och så vill vi spara våra data någonstans. Ja, då hade det varit praktiskt att ha en databas där man kunde stoppa ner de där objekten direkt istället för att göra om till relationen. Så då trodde man förstås att ja, nu kommer objektorienterade databaser att ta över. Vi kommer att få det istället för relationsdatabaser. Nu har ni kanske märkt att det blev inte riktigt så. Det är fortfarande SQL och relationsdatabaser man har. Och man sitter och gör den där översättningen. Antingen då att man har någon form av automatik. Vi tittade ju på object relational mapping, alltså översättning mellan objekt och relationer heter det ju. Entity framework till exempel eller Hibernate. Eller att man får skriva programkoden som gör det där. Och jag har väl nämnt den här termen impedance mismatch. Att det blir lite krångligt i och med att databashanteraren har en datamodell och programmet har en annan. Då får man göra översättningskoden. De funkar inte så bra tillsammans som man skulle vilja. Sen är det ju ändå så att det finns objektorienterade databaser. Det är inte så att det inte finns. Och i en del specialiserade tillämpningar så används de ganska mycket. Men det vanliga, det är ju ändå att man använder relationsdatabaser. Jag ska säga lite grann om det där med tillämpningar. Vad är det egentligen relationsdatabaser är bra för? Och vad passar de mindre bra för? Ja, relationsdatabaser passar ju förstås bra för tillämpningar där datat passar bra att lägga i tabell. Vi kan säga så här, relationsdatabaser passar för enkla data, men många. Ni vet att en tabell är en relationsdatabas. Ja, vad innehåller den? Jo, heltal, reella tal, decimaltal och stränga.
Och så har man kanske 10 kolumner. Det är ju liksom ett data... item eller dataobjekt. Kanske en anställd då med namn och personnummer och adress och sånt. Men man kan ha många miljoner i tabellen. Och det är inte bara datat som är många men enkla, utan även transaktioner, alltså vad man gör med datat. Jag skriver enkla, korta transaktioner, men många. Man gör ganska enkla förändringar. Man kanske när man betalar ut lönen så flyttar man pengar från ett ställe, liksom ett tal som subtraheras på ett ställe och adderas på ett annat. Och vi har också höga krav på konsistens. Alltså det får inte bli fel i databasen. Man får inte ha något litet fel i någon tabell. Och gärna säkerhet också, skriver jag, att vem som helst får inte komma åt datat och göra vad som helst med. Och typexemplet på det här då, det är ju en bank. Vi har miljoner bankkonton, men ett bankkonto, vad är det för någonting? Jo, det är ett tal egentligen. 14 bit, det är vad jag har på bankkontot. Transaktionerna, ja, de är också väldigt enkla. Vi flyttar pengar från ett konto till ett annat, subtrahera en krona där, lägg till en krona där. Korta transaktioner, de går väldigt fort att göra. Vi behöver inte låsa databasen i en kvart medan vi jobbar. Men det är många transaktioner. Miljoner konton, miljoner pengaflyttning. Och förstås höga krav nu på att det får inte bli fel någonstans. Inga data får försvinna. Vi vill ha asset-transaktioner. Om man nu jämför det här med någon helt annan typ av tillämpning. Låt oss säga computer aided design. Ett CAD-system. Ja, hur ser det ut då? Ja, vi kanske har en konstruktionsritning vi jobbar med. Och den består ju inte av ett tal som ett bankkonto kan sägas göra, utan den är ju väldigt komplex. De här transaktionerna, ja, det är ju väldigt komplexa transaktioner. Jag checkar ut ritningen och sen sitter jag och jobbar en vecka med den och sen checkar jag in den. Lång, komplicerad transaktion och inte så många här. Och man har inte alls samma krav på konsistens och säkerhet. Jag vill förstås inte att min ritning ska försvinna. Men blir det så att jag plötsligt har två olika versioner? Ja, det är inte en katastrof, utan jag kan sitta och kolla vilket som är vilket. Så att där har man lite andra krav också. Och jag ska ta upp en sak till här med annorlunda typer av prestandakrav. Jag skriver annorlunda prestandakrav. Banken har förstås prestandakrav, men vill att de här väldigt många enkla data och väldigt många enkla transaktioner ska gå att hantera. Men CAD-programmet jobbar kanske lite annorlunda. Säg att jag har min ritning lagrad i primärminne som någon form av datastruktur. Och så ritar jag pekare, eller C eller C++ eller något. Och hur långt det tar att gå från den här pekaren till objektet? Och i pekaren så har vi ju minnesadressen, så vi bara läser in minnesadressen. Och beroende på om det är primärminne eller cache-minne processor eller vad det är, så det är ju liksom väldigt korta tider. Miljondels... ja. Sådär någonting kanske, om jag ska bara spekulera lite. Om vi istället har gjort det hela med hjälp av en databas. Jag har numret på konstruktionsdetaljer eller vad det är. Och sen i en tabell i databasen så har jag då där på den här raden så är ID-nummer 172. Hur lång tid tar det att få fram den då? Ja, typiskt så har man ju en klient-server-arkitektur. Vi ska från klienten, mitt CAD-program i det här fallet, då,
skickar en SQL-fråga till databasservern över nätverk. Eller åtminstone till en annan process på samma dator om vi kör en lokal server. Sen brukar ju databaser normalt vara diskbaserade, så vi ska leta rätt på disken. Det går hyfsat fort, det tar liksom inte sekunder utan millisekunder att hämta data. Men det är ju ändå, låt oss säga att vi gör ett par diskaccesser här, låt oss säga 20 millisekunder eller någonting. Och sen kommunikationen över nätverket, så säg 50 millisekunder bara som att spekulera. Ja, ni ser att det är en väldig skillnad. För den här typen av tillämpningar så vill man hellre jobba i primärminne för att det ska gå fort. Hade jag däremot jobbat med, låt oss säga, att göra en stor summering av alla data i tabellen, och då hade det kanske varit bättre att ha den kvar på databasservern och göra allt jobbet där. Och det är ju typiskt här med banktillämpningen. Gör jobbet på databasservern. Så att vi har lite andra krav här nu jämfört med en del andra tillämpningar. Och för den här typen av tillämpningar då så kan man vilja jobba med objektorienterade databaser som läser in data, har dem i primärminne, jobbar med dem där. Alltså inte bara för att det är en annan datamodell, utan för att det är ett annat sätt att jobba för dem. Okay. Låt oss också, innan vi går vidare och pratar mer om objektorienterade databaser, titta lite på vad är det för skillnad egentligen mellan objektorientering och tabeller. Är det samma sak? Ja, i viss mån kanske det är. Vi tänker oss att vi har ett objektorienterat program i något vanligt objektorienterat programmeringsspråk, det vill säga C++, Java eller C#. Och så gör jag en klass, låt oss säga klassen punkt, som ska representera en punkt. Och jag har, låt oss säga, två heltal som är x- och y-koordinaterna för punkten. Och sen i själva programmet då, main-funktionen eller main-metoden eller vad det är, så skapar jag några sådana här punkter. Jag gör punkten P1 och så hittar jag på lite syntax för att ge lite värde till den. X-koordinat 1 och XY-koordinat 3. Vi gör en punkt P2 som får 1 och 7 kan vi säga som koordinater. Och så gör jag sista punkt P3. Den kan få 1 och 3 sig. Om vi istället skulle lagra våra punkter i en relationsdatabas, ja, då gör vi ju en tabell. Create table punkter, x, integer, y, integer. Och så gör vi några insert-kommandon här. Insert into punkter, values 1, 3. Och så insert into punkter, values 7 och insert into punkter values 1, 3. Och går vi tillbaka till objektorientering här borta. Ja, jag har ju några punkter här, så att den första punkten 1, 3, den andra punkten 1, 7 och den tredje punkten 1, 3. De är så att säga tre stycken objekt jag har skapat. Och om jag då bara drar ett streck till här och sen gör ett huvud här uppe med x och y och kallar alltihopa för punkter. Ja, då är det ju tabellen punkter här som jag har ritat. Så att i någon mening så är det ju ganska lika det här. Jag lagrar mina data, mina x och y. Det är bara det att
istället för rader i en tabell som jag har på den här sidan, så har jag lösa objekt här i programmet. Men det finns förstås skillnader, eller? Och den första och kanske största skillnaden, det är förstås att ja, det där är ett program, det körs i primärminne, och det här är en databas som lagras persistent. När jag stänger av det här programmet eller strömmen går, så försvinner allting. Men här så har jag sakerna kvar, de lagras på disk. Jag har transaktioner, jag har säkerhet av olika slag. Men det viktigaste är persistens här. Så att om det här representerar likheterna, så skillnaderna är ju i första hand persistens med flera databas egenskaper, till exempel det här med transaktionshantering. Sen en grej till som skiljer nu mellan relationsdatabaser och objektorientering, det är det här med objektidentitet. Ni kanske la märke till att här har vi ju faktiskt en dublett. Jag brydde mig aldrig om att skapa någon särskild primärnyckel, utan jag bara la in x och y, och då har vi ju sagt att egentligen, i alla fall i den teoretiska relationsmodellen, så är detta en mängd av rader. Så att 1, 3 där och 1, 3 där blir i någon mening samma rad. Det finns inget sätt att skilja de här två raderna åt. Medan skapar jag 3 stycken punktobjekt i C++ eller Java eller C#, ja, då är det ju 3 olika oavsett vad de nu har för värden på medlemsvariablerna x och y. De är olika för att de ligger på olika ställen i minnet. Så att vi har objektidentitet. Och man brukar tala om OID, objektidentifierare. Att varje objekt som man skapar har, så att säga, en egen primärnyckel som man inte behöver skapa separat, som man måste göra i relationsdatabasen. Sen skriver jag punkt 3, extent. Ni vet ju att i relationsdatabasen kan jag skriva select stjärna från punkter. Att i och med att punkterna ligger samlade i en tabell, så blir det lätt att få fram och gå igenom alla punkter. Till exempel jag vill ha vilken punkt har störst y-värde eller något sånt. I C++-programmet här så finns det inte något så enkelt sätt att få fram alla punkter. Ska jag få fram alla punkter, ja, då får jag själv hålla reda på dem i någon form av datastruktur. En lista eller en mängd eller vilket. Så att extent i betydelsen att få fram alla instanser. Sen har jag låtit bli att säga en sak till här. Beteende. Det vill säga metoder, eller om man pratar C++-funktioner. Relationsdatabasen har ju bara data. Och så kan man skriva frågor. Och man kan inte skriva lagrade procedurer och så. Men, i objektorienterad design och programmering så ingår det här att man ska göra medlemsfunktioner eller metoder förutom datat. Skriva ut en punkt, jämföra 2 punkter, hitta avståndet mellan 2 punkter eller vad man kan ha för. Och en sak till. Arv. Jag kan göra hierarkier. Om jag till exempel vill ha punkter som inte bara har en position utan de har en färg också. Ja, då kan jag ha en subklass här som heter färgad punkt, som ärver x och y från punkt och lägger till en färg. Och sen har vi det här med polymorfism. Att ja, överallt där i mitt program kan använda vanliga punkter, ska jag också kunna använda färgade punkter, för de är ju punkter. Och en grej till som man kan ta upp är skydd, det här med private
public protector och så vidare. Att man kan skydda delar. X och Y kan vara protector och sen kan jag ha public metoder som kommer åt dem. Nu kan man i och för sig göra det i databashanteraren också. Jag kan ha olika användare och med hjälp av vyer och med hjälp av de här grant-kommandorna så kan jag tillåta vem som ska få se vad i min tabellpunkt. Men det funkar på ett lite annorlunda sätt. Och om objektorienterat skydd mot åtkomst är mer inkapsling, att jag kapslar in mina data som hör till punktklassen i punktklassen, så i relationsdatabaser så är det mer att man styr vilken användare får komma åt det här, snarare än att det är inkapsling på det sättet. Och så ska jag säga nummer 7 här, och det är en väldigt stor skillnad mellan objektorienterade program och relationsdatabaser. Och det är just det här, det deklarativa frågespråket. Deklarativt frågespråk. Det vill säga SQL. Det har funnits en del andra språk, men det är SQL som är vanligare. Ska jag ha fram, låt oss säga, punkten med störst yra, ja, då får jag själv skriva en loop. Jag får leta rätt på vad jag nu har för datastruktur som håller reda på punkterna. Och loopa igenom dem och hålla reda på maxvärdet och vilken punkt det var och så vidare. I relationsdatabasen, ja, då är det ju en SQL-fråga. Select stjärna från punkter where y är lika med, och så gör man select max y från punkter. Vilket gör att jag behöver inte bry mig om alls hur det här är lagrat när jag jobbar i relationsdatabasen. Det måste jag göra med programmera objektorienterat. Och när vi nu har sett då vad är det som skiljer här mot objektorienterade program från relationsdatabasen. Det vi ska försöka göra nu är att bygga ihop det här på något vis. Att få en objektorienterad databas. Vi ska ha klasser. Vi ska ha ett deklarativt frågespråk. Vi ska ha persistens. Vi ska ha objektidentitet och så vidare. Två sorters databaser med objekt. Nu skriver jag hela tiden databaser med objekt. Jag försöker låta bli att säga objektorienterade databaser, objektdatabaser, för att det är en av de här typerna som brukar kallas för just det. Det första man gjorde då, om ni kommer ihåg på 90-talet, när man skulle försöka fixa till den här objektorienterade, det var att vi tar, kan man säga, ett objektorienterat språk. Och på den tiden var det i första hand C++. Det är Simula. Och sen la man till persistens med mer, men i första hand persistent, att objekten går att spara. Och det var det här som man då kallade för en objektdatabas eller objektorienterad databas. Och ibland också kallade man för första generationens objektorienterad. Då är det ju så att jag har ett C++-program med klasser och objekt, och så fixar jag till så att det går att spara på de här objekten. Då är det ju fortfarande C++ jag jobbar med. Ska jag skriva frågor här nu? Ja, då är det C++-program. Följa pekare, leta igenom listor och allt det här. Så att
Jag har inte, från början i alla fall, det här deklarativa frågespråket. Ska jag ändra i datastrukturen? Då är det inte bara att skriva wall to table, utan då blir det ganska krångligt. Allt eftersom de här objektdatabaserna har utvecklats har man försökt lägga till då saker som, ja, det ska gå att ändra i schemat, ändra i klasserna. Det ska gå att fixa till ett frågespråk som påminner om SQL men kanske inte riktigt lika bra, och så vidare. Men grunden är ändå, börja med ett objektorienterat språk, C++, Java eller något liknande, och lägg till databasfunktionalitet. Och det gör kanske att den här tillagda databasfunktionaliteten blir ibland lite lidande. Det blir inte så bra som man alltid skulle vilja. Så att, då finns det ett annat sätt. Om det här var sätt 1, så kan man göra tvärtom. Man tar en relationsdatabas. Och lägger till den objektorienterade funktionaliteten. Lägg till objektorientering. Förutom dina vanliga SQL-kommandon, create table och select stjärnor och det här, så gör jag det möjligt att skapa klasser, att ära och så vidare. Det där kan ju ge lite motsatt problem. Jag har visserligen en bra databas, jag har deklarativt frågespråk, jag har transaktioner och alla sådana saker, men objektorienteringen kan då istället bli lite lidande, för det var inte med från början. Och då kan vi dela in de här relationsdatabaserna, jag kan säga vad de heter också. Och det här var objektdatabaser, så kallar man det här för objektrelationella databaser. För att de är ju en korsning då, kan man säga, mellan objektdatabas och relationsdatabas. Så objektrelationell databas, ORDB, Object Relational Database. Och ibland så kallar man också de här för andra generationen av objektorienterade databas. Och att de heter andra generationen, ja, det är för att de kom några år senare, och de som hittade på dem tyckte förstås att det här var en mycket bättre utveckling. Ja, så relationsdatabas plus lägg till objektorientering. Ja, det där kan vi göra på två sätt. Vi kan ta verkligen en relationsdatabas, Oracle eller vad man nu har, och lägga till objektorientering. Och det är ungefär vad man gjorde i SQL-standarden som kom 99. Man tog vanlig SQL och så la man till ett antal kommandon. Vi ska kolla lite grann på vad man kunde göra då. Alternativ 2b, det är att göra ett helt nytt system. Vi bygger det från grunden, eller ja, man kan ju återanvända många delar, till exempel lagringen längst ner och sånt. Men vi gör ett nytt frågespråk som kanske påminner om SQL. Men det kommer inte att vara kompatibelt. Det kommer alltså inte att vara vanlig SQL med några tillägg, utan det kommer att vara ett nytt språk. Och ett exempel som vi kommer att jobba med i kursen, det är ett forskningssystem som heter AMOS, eller till och med AMOS 2. Vi har ett SQL-liknande språk, det heter AMOS SQL för att visa att det är SQL-liknande. Men det är inte alls kompatibelt med vanlig SQL, utan man måste skriva lite annorlunda. Men låt oss då titta på de här två varianterna. Först lite kort om SQL 99.
Och sen lite mer om AMOS, för att ni kommer att ha en labb om AMOS när ni ska jobba med det här objektorienterade frågeskåret. Tillämpningar, vad de är bra för, likheter och skillnader mellan objektorientering och relationsdatabaser, och sen de här två sorterna av databaser, objektdatabaser och objektrelationella databaser. Och vi kommer att börja med de här objektrelationella databaserna, för de är mest databaserna så att säga. Variant 2A här. SQL 99 standard, där man försökte eller la till objektorientering till helt vanlig SQL. Och ni ser till exempel här att om man i normal vanlig SQL gör create table punkter, x integer, y integer, så kan man nu i mer objektorienterade SQL här jobba med användardefinierade typer, eller klasser skulle vi kalla. Om vi tänker objektorienterat. Vi ser att här så skapar jag datatypen punkt. Create type punkt as x integer y integer. Det skiljer sig från create table på det sättet att här skapar jag en datatyp. Inte något lagringsutrymme, för det gör en tabell. Då gör jag på något vis två saker på en gång. Dels datatyp, punkter med x och y-koordinat. Och sen gör jag en tabell där jag ska lägga alla punkter. När jag gör create type, eller när jag skapar en klass i objektorienterad programmering, då har jag så länge inga variabler att lägga något. Och jag har skrivit en kommentar här att det här ser, som så många andra saker i SQL, olika ut i olika system, och det är inte alls implementerat i alla data. Till exempel i Oracle så måste man lägga till ett objekt här. Och inte bara skriva punkt as, utan punkt as objekt. Sen så kan jag skapa tabeller och använda mig av den här nya datatypen punkt som jag skapat. Vi ser att jag gör tabellen punkter som har ett id-nummer som är integer, och sen punkten som är en punkt. Och jag kan även skapa en tabell punkter av punkt. Det vill säga varje rad i tabellen kommer att vara en sån här punktdataobjekt. Och än så länge så är det ju inte så stor skillnad mot vanliga SQL här, för att om jag istället för att skriva så här stoppar in x integer y integer direkt där, så skulle det bara bli precis som vanliga SQL. Men en sak som jag kan göra här är att jag kan skapa nya datatyper eller nya klasser då, som använder sig av de här. Till exempel på det här viset att jag gör en typ linje som består av punkt P1 och punkt P2, alltså startpunkten och slutpunkten för linjen. Och sen så har vi arv också. Ni ser här att jag gör en typ bred linje, och då har jag tänkt mig att en vanlig linje, den är ju endimensionell. Den har en startpunkt och en slutpunkt men ingen bredd. Ska jag hålla reda på linjebredden också? Ja, då kan jag skapa en subklass här till linje. Create type bred linje under linje. Och det här är då extends linje, om man pratar Java. As, och så lägger jag till då de ytterligare medlemsvariabler eller properties som en bred linje ska ha, nämligen bredden.
Och då ärver den X och Y från, nej fel, den ärver P1 och P2 som bara innehåller X och Y från linjetyp. Okej. Nu har det här inte blivit särskilt populärt. Det finns säkert folk som jobbar med det här, men till att börja med så är det olika i olika databashanterare. Standarden säger på ett sätt, men som jag sa då, till exempel Oracle har gjort på sitt sätt. Alla har inte implementerat det alls. Och det är inte så vanligt. Det vanliga är ju att man översätter. Om man har en klasshierarki med linjer och bredlinjer, ja, då översätter man det till tabeller för hand eller med obligational mapping. Och så blir det i slutändan vanliga tabeller, vanliga SQL-frågor. Okej. Låt oss då lämna det här med att utvidga vanliga SQL och titta på det här med ett helt nytt system, nämligen AOS. Nytt och nytt, det är några år i det här laget, men det är då ett nyskapat system som inte bygger vidare på våra kalender. Då ska vi då visa hur man gör. Jag har laddat hem AMOS och den finns förutom macOS här och så finns den för Linux och den finns i Windows. Och det man gör är att man byter till BIN-katalogen här där själva programmet ligger, det heter AMOS 2 och så startar man. Och så får jag en AMOS QL-prompt här så att jag kan börja skriva in AMOS-kommandon. Då kan vi göra det. Än så länge har jag inte så mycket spännande datatyp. Jag kan göra sådana här saker, 1 plus 2 blir 3 och så. Så det är som ett programmeringsspråk jag har här. Men jag kan skapa typer och nu skriver jag create type. Och så försöker jag skriva äpple här, men då kommer jag få ett fel för att den fattar inte ät. Jag får översätta till apple. Och nu skulle jag kunna skriva bara skapa typen, då kan man skapa objekt, men de objekten har inga egenskaper så att jag lägger till properties här. Låt oss säga att ett äpple ska ha en färg, eller färg då för att det ska funka med OÖ, som är en char-string, och char-string är AMOS sätt att prata om textsträngen. Och sen kan vi ha en vikt som kan vara integer, man kan ha real också. Så. Nu ser ni att jag skapar en datatyp på det här viset. Och nu kan jag skapa äpplen. Så just det bra, jag ska försöka hissa upp det lite. Det ser bra. Jag kan skriva create äpple med färg och vikt. Och så kan jag skriva instances. Ja, nu ska jag skapa några stycken äpplen. Och jag vågar inte skriva rött utan jag skriver rot. Ett rot äpple som väger ett någonting. Och sen kan vi ha ett grönt äpple som väger någonting annat. Låt oss säga två. På det viset. Okej. Och då har jag två stycken äpplen här. Det röda äpplet och det gröna äpplet. Och nu kan jag börja skriva select-frågor. Hade det varit en tabell och jag ville lista alla färgerna på äpplen, då hade jag skrivit någonting i stil med select färg från äpple. Eller select a.färg från äpple as a. Alltså om jag skriver låtsas SQL, select a.färg från apple as a. Sådär. Det där är vanlig SQL. Nu kommer jag få ett fel här för att det är inte som där syntax man ska ha i AMOS. Utan jag ska skriva select fortfarande. Och så skriver jag färg a på det där viset. Det vill säga jag har funktioner som istället för att skriva a.färg så skriver jag färgen av a.
För att de här properties, de här egenskaperna, medlemsvariablerna eller attributen, ja, de, man har funktionssyntax för att få fram. Select för jag from Apple A. Okej. Och så trycker jag retur. Ja, då listar jag då äpplen. Rött och grönt. Och så ser jag hur lång tid det tog att köra också. Och vill jag ha flera attribut, till exempel vikten också. Ja, då kan jag, precis som vanligt, jag skulle skriva flera attribut med komma emellan. Select färg av A, komma vikt av A, från äpplen. Och då får jag då rött 1, grönt 2. Och än så länge så är det ju då väldigt SQL-igt. Det hade ju gått att göra precis samma exempel som vanlig SQL. Men en skillnad här. Om jag skriver select A från Apple. Då ser ni, då får jag fram de här objektidentiteterna. Objektidentifierna. För att de här äpplena jag skapat, det är objekt nummer 1780 och objekt nummer 1781. Och skapar jag ett nytt äpple som har samma egenskaper, som är rött och är nummer, eller har vikten 1. Så här. Ja, det går bra. Nu om jag kör den här tidigare frågan som tar fram färg och vikt på alla äpplen. Då ser ni att jag har två stycken röda äpplen med vikten 1. Men det går att skilja dem åt. För kör jag den här frågan select A från äpplen, ja, då ser jag att de har olika objektidentiteter. 1780, 1781, 1782. Jag kan spara undan äpplen i variabler. Jag gör så här. Create äpple färg vikt instances, precis som förut. Och sen tar vi A1. I variabeln colon A1 så vill jag lägga in ytterligare ett rött äpple med, låt oss säga, vikten 14, det är ett stort äpple. Och sen i A2 så lägger jag in rot ska jag ha. Komma och sen i A2, eller jag kan nog skriva det på nästa rad till och med, så här, A2. Och det kan också vara ett rött äpple som kan få vikten 1. Så. Nu fick jag syntaxfel. Ja, det var för att jag glömde kommatecknet där. Nu skapar jag två äpplen. Och gör jag samma select A från äpple A förut för att lista alla äpplen, så ser jag att nu har jag fem äpplen. Och vill jag så kan jag skriva select colon A1 här. Ja, det var ju det äpplet 1786, ett av de här som jag skapar nu. Och jag kan skriva select färgen av äpple A1 på det här viset. Och jag behöver inte ens select här, utan om jag bara skriver colon A1, ja, då får jag fram äpplet och skriver jag färgen av äpple A1 och så får jag fram den också. Okej. Nu ska vi skapa en datatyp till. Vi ska skapa datatypen mask och maskarna ska bo i äpplena. Och då behöver vi koppla ihop de här datatyperna eller maskarna. Maskarna finns i äpplena, men det tar vi efter nästa.